339, det stämmer exakt. Yeah. Time. 14.51. 14.52. Det kommer dra ett litet tag. Fuel pump on, landing light on, recognition light on, blandning rik, propeller fully forward, closed. Den är 7000, allt ser bra ut. Let's go. Mora, radio Sigurd Victor Gustav startar 34. Bana 34. Det mesta ser bra ut. Och airspeed alive. Bromsa lite grann. Ja. De har pappa här också. Ja, och det är instrumentflygplats, så att... Oj! Så 500 fot ungefär. Yes. Minus eller plus höjden över havet redan. Ja. Max 20 graders bankning. I stig. Ja. Det är det också. Fuel pump off, landing light off, recognition light off. Kan vi koppla in oss direkt på autopiloten? Ja. Precis. Amora, Sigurd, Victor, Gustav lämnar vi över Sollerön. Sweden Control, Sierra Echo, Lima, Victor Golf. Sierra Echo, Lima, Victor Golf. Sierra Echo, Lima, Victor Golf, departure de Mora, time 5-2. Wish to activate my VFR flight plan to Västerås. Sierra Victor Golf, flight plan activated, time 5-2, towards Västerås, squawk 5-7-3-3. Roger, squawk 5-7-3-3, Sierra Victor Golf. Sierra Victor Golf, there is still parachute activity around Borlänge. Sierra Victor Golf. Villasnäs. Ja. Lång final. Ja. Just det, första gången vi typ träffade Anders när han kom med sitt flygplan och bara ja, kommer på lång final. Sen fick vi vänta till 5 minuter innan vi såg han. Ja, just det. Ja, visst då. Ja. Vad står det på den längst ner till vänster? Pitch trim. Ja. Det är flight 02, klädd direkt Lena, ser du andra. Skulle den haka upp så att det börjar trimma galet. Ja. Jag ser åt att rycka trimmen. Ja, och sen får man trycka där också. Ja. Eller koppla bort autopiloten. Ja. Första hand. Ja, och andra hand och tredje hand. Fjärde hand.
är våra Silviante är våra sjö. Sweden, Kalle Rudolfsavik. Kalle Rudolfsavik, kom. Ja, det är hon igen då. Fanskapsöppning Borlänge. Undrar om hoppsektorrummet fortfarande aktiveras till flyg och 140. Kalle Rudolfsavik, ja, du har sektorn upp till 140. 140, transponder 5775 just nu. Och jag läser flyg nummer 3788 nu. Ja. Rudolf David, ja. Också med information, har trafik som passerar Borlänge alldeles strax, flyg nummer 75, riktning Västerås. Ja, jag uppfattar 75. Var kommer han ifrån? Kommer från Mora, så han går på en sydostlig kurs. Okej, ser du om han passerar till höger eller till vänster om Borlänge? Han går rakt över Borlänge. Okej, jag uppfattar, tack. Sweden Control, Sierra Echo, Lima Victor Golf, starting descender towards Västerås. Lima Victor Golf. När report leaving för Västerås. I will report when leaving for Västerås, Sierra Echo. We said it to Victor Fox to Sweden, radar contact. Ja, det sen kan vi lyssna på. One, zero, one, four. Hector Pascal. This was Vestalov, 80. Information, Golf, out. This is Vestalov, 80. Information, Golf, time. 1320. Runway, 190 in use. Transition level, 6-5. Met report, wind, 270 degrees. And Sweden kontrollerar Victor Golf leaving for frequency for Västerås. Lima Victor Golf, yeah, copy, bye bye. Hejdå. Ja. Västerås Tower, Sierra Echo Lima Victor Golf. Echo Lima Victor Golf, Västerås Tower. Sierra Echo Lima Victor Golf on V4 flight plan closing towards sector Västerås from northwest, and I got information Golf QNH 1014 request clearance in controlled airspace for landing. Sierra Victor Golf, clear approach, right hand circuit runway 19. Clear approach, right hand circuit runway 19, Sierra Victor Golf. Sierra Victor Golf, wind 280 degrees, 5 knots, runway 19 clear to land. Runway 19 clear to land, Sierra Victor Golf. Ah. Final check, 3 green lights, propeller mixture fully forward.